Klart. Ett. Två. Kör. Då är det väg då i kvällens första lopp. Snabb utifrån nummer 6 Varda Face till ledningen. Följd av 3 Glorious Sam. Galopp för 2 Listas Matrix. Som 3 nummer 7 Honky Tonk Angel. Som går ner som 3:e på innerspår. Längre ner först i andra spår. Som 4:e nummer 4 Osoma. Där bakom följer i andra spår 5 Bruja Real. Galoppledningen har det varit för nummer 6 Varda Face, då är det nummer 3 Glorious Sam som leder klart ur den första svängen när vi närmar oss första 500 metrarna. Fortsatt framåt först i andra spår nummer 4 Osoma med där bakom i andra utvändigt 5 Bruja Real. 500 meter gick på 22,1 på ledande 3 Glorious Sam. I rygg på ledaren har vi 7 Honky Tonk Angel. Längre ner i fältet fram som femma nummer 8 Borodina har invändigt om sig nummer 1 Walk of Shame. Kort lucka till en åter galopperande nummer 6 Varda Face. I ledningen när vi ska ut på den sista bortre med mindre än 800 meter kvar till mål har vi nummer 3 Glorious Sam. Som närmar sig 1000 meters passeringen har nu nummer 4 Osoma i rygg först i andra spår nummer 5 Broja. Diskvalificerad nummer 6 Varda Face Adrian Cogini. 1000 meter gick på kilometertiden 19,0. Med som två i andra spår 8 Borodina. Tredje invändigt 7 Honky Tonk Angel och sist i andra spår nu nummer 1 Walk of Shame. De är mindre än 400 meter från mål i knappa längdens ledning där framme Stefan Persson och nummer 3 Glorious Sam. Leder med 5 Bruja Real snett utvändigt i andra utvändigt nummer 8 Borodina som strax kommer att attackera i tredje spår. Attacken kommer nu från nummer 8 Borodina. Längre ut provar också ett Walk of Shame. Här kommer på open stretch nummer 4 Osoma. De är flera i bredd här med 100 meter kvar. Bra spurt invändigt från 4 Osoma som avgör Peter Ingves. Resultat lopp 1 Svetstekniks tvåringslopp för Ston. Här segrade nummer 4 Osoma Peter Ingves. Tvåa blev 8 Borodina Kristoffer Eriksson, 3 nummer 3 Glorious Sam Stefan Persson. Ordningsföljd 4-8-3. Segrande Osoma är uppfödd av Günther Hertz i Tyskland som också äger Christian Lindhardt, tränar Peter Ingves i Sulken. Välsar kretsen kring kvällens första vinnare och Osoma hjärtligt välkomna fram till prisutdelningsceremonin i vinnarcirkeln. Ned dit, varsågoda. Segen i Svetstekniks tvåringslopp går till nummer 4 Osoma och Peter Ingves. Vi tar det sen. Gratulerar. Tack.
Svetsteknik får du hederspris från. Hur är du? Var du i träslöjd med metall och sånt där? Urdålig. Urdålig till och med? Ja, så det här var nog jäkla bra pris till mig, så har jag någonting att göra på kvällarna. Du, hur ofta känner man att en tvååring förstår så väl vad hon ska göra när man ber henne om någonting? Den här var ju riktigt fin skola då, allt det där, och fick bra information om hästen att hon visade bra fart och nu fick jag riktigt bra lopp. Men i alla fall, hon avgjorde ju jätteenkelt. Hur kändes det när du drog i vänstertömmen och skulle ner på open stretch? Ja, hon var ju så där lite, hon visste inte riktigt vad det handlade om, men i alla fall att en rätt så klok häst annars, att hon visste nog vad hon skulle göra. Hon är efter Trixton. Hur bra kollar du på amerikansk trav och avelshingstar och sånt där? Inte så grymt bra, men i alla fall att jag vet att det är många som är nöjda med Trixton avkommor. Kommer en traktor, hon är lite rädd för den. Hoppas det går bra. Hon var väldresserad. Ja. Grattis. Tack. Och från Osoma Svetsteknik har vi... Ja, Kjell Axelsson. Hur mår du, Kjell? Ja, jag mår jättebra. Speciellt här. Kul att komma till Åby och alla nya byggnader och sånt där. Det har hänt väldigt mycket i Mölndal nu. Jag har bott där i 45 år. 45? Ja, just det. Men, och nu händer det äntligen någonting i Mölndal. Det tycker jag är roligt. Vart i Mölndal bor du? Stensjön. Det är fint där. Ja, jättebra. Vad är det för banrekord på minigolfbanan? Ja, det är väl en... Ja, kommer inte ihåg riktigt. Ja, har du varit där också? Ja. Aha. Vad gör ni på Osoma Svetsteknik? Ja, vi säljer svetsutrustning, hobbyutrustning, ända upp till robotar. Vi säljer till Volvo, vi säljer till alla möjliga här, speciellt i Göteborgsområdet. Hoppas ni får en trevlig kväll. Ja, tack så mycket du. Tack, tack. Och Osoma Svetstekniklopp vinns av... och Osoma vinner Svetstekniks tvååringslopp för stor. Här kommer kvällens första segreflering i Svets teknikstvåringslopp för ston. Nummer 4 Osoma, ägd av Günther Hertz, Tyskland, tränad av Christian Lindhardt och körd av Peter Ingves.